Det fanns en tid för länge sedan då alla i norra Europa trodde att hela världen höll samman av ett stort träd, Yggdrasil. Man trodde även att världen regerades av en serie allsmäktiga gudar kallade asar. Det finns ingen skapargud. Den nordiska världen skapas inte av en gud som säger var det ljus. Starkast var Thor, och skuden som var mänsklighetens beskyddare. Visast av dem alla var Oden, krigsguden, som gav upp sitt öga för att uppnå mer visdom. Godast var Balder, vars namn betyder Herren, men vars död skulle betyda slutet för allt. Naturens egen kämpe var Freja, fruktbarhetsguden och valkyriornas ledare. Skojaren själv, som kom att visa sig vara Satan personifierad, Loke, blodsbroder till Oden, men som kom att förråda alla asar och trigga igång Ragnarök. Världens undergång. Någonting händer med berättelsen om Balder. Där är det som att Loke går över, alltså från att ha varit den här lite nästan komiska karaktären, så är det som att där blir han en mycket mer djävulsk gestalt. Alltså det är som att han blir som Satan.